Nu kör vi. Bagaget kom fram för några timmar sedan. Ifrån förra resan. Nu är vi på väg till Frankrike. Och vi ska till var? Kommer du ihåg? Ja. Vi kommer åka ner till Cannes. Ja. Vidare till Saint-Tropez. Vidare till Cap Farat. Cap Farat? Cap Farat. Hur talar man? Alltså, det låter rätt. Cap Farat. Cap Farat. Och sen... hem. Gud, det slår lock för öronen. Är allt med? Var är passen då? Passen är där i. Här finns ingenting, där har du lagt den. Ja, men kolla längre ner i väskan då. Men kan du lägga där i istället? Ja, absolut. Sorry, det var inte meningen. Och sen så lägger man dem här i ett fack där det... Där är passet. Ja. Allt som är säkerhetsgrejer, ja, lägger du här i. Okej. Okay. Hur ska jag veta allt? Är det därför du tappar bort saker hela tiden? Varför då? Det är för att du bara slänger saker ner i bästa... Så, titta. Säkerhetsgrejer i det här. Ja, okej. Okay. Ja, då har jag lärt mig det. Tack. Tjena, hur är läget? Ja, härligt, det är bara bra. Terminal 5. Mot Arlanda. Nu har vi landat i... Var är vi? Nis. Nej, ja! Jo, det har vi visst. Det är rätt och rätt klart. Vi har landat i Nis, så här ser det ut. Nu väntar vi på bilen. Som ska köra oss till Cannes. Yes, vi börjar den här resan i Cannes. Mm. Vi åkte liksom från 31 grad, 35 grader. Ja, det är typ det är nästan varmare hemma. Ja, men det är skönt här. Vi mötte upp Nina och barnen. Hej, är det bra? Där är alltså Andreas syster. Och här är lilla Isabel. Douglas. Är det bra, mannen? Härligt. Vi har Ludde. Och Andreas. Ja, men han ska sitta där. Jag står bakom. Va? Ah, perfekt. Han sitter där. Nu har Andreas kommit. Tjena kingen. Nu ska vi försöka beställa någon mat här. Gud, det är på franska, jag förstår inte ett jävla skit. First impression. Alltså det här var ju helt... Skit, man är god. Smaka. Det får man ha med en kapp. Hörrni, dagen lider mot sitt slut. Vi har hunnit komma ner till Cannes. Vi kom ner ganska sent idag. Ja. Käkade en middag med Nina, hennes kille och barnen. Kollade på lite fyrverkerier, käkade och nu är vi hemma igen. Ja. Vad ska vi göra imorgon? Vi ska gå upp och träna, tänkte vi, så fort vi vaknar. Käka frukost efteråt. Kanske sova en halvtimme efter träningen. Sen gå på stan och köpa lite nya kläder. Ja, jag vill känna att nu är det dags för lite nya heter i garderoben. Och sen ska vi möta upp min kompis Maria. Ja, men hela det här gänget egentligen. Så ska vi gå och ta lite solstolar. Vi har en fin brunch framför oss. Ja, lunch klockan 2:30 tror jag. Tack snälla för att ni hängde med den här dagen. Vi ses imorgon. God natt. God natt. God morgon. Nu är vi redo för att dra ut på morgonens löparunda. Är du taggad? Ja, faktiskt. Härligt. Och sen kommer jag med käka något gott. Yes. Jag tänker att kameran får vara hemma. Så filmar vi lite med telefonen. Men ni får se här. Jag vet att det är bärsar, jag vet vad du gör. Vadå? Jag hungrar och ska alltid ta upp kameran. Ja, förlåt. Du provocerar. Ja, okej. Okay. Ni ska få prata med Andreas snart. Han ska bara äta. Ni vet hur det är. Ja, så här ser det ut. In this town. Town. Så, nu har vi äntligen fått lite mat att käka. Det är trevligare nu att göra med. Det har inte börjat underverkan. Men du tycker fortfarande tur. Nej. Det här, croque monsieur, mums, en latte och... Det här var supergott. Pannchoklad. Mm. Jag sitter i Gamla stan i Cannes.
Då när jag vaknat till liv här och vad är klockan? 9 kanske. Så nu är det dags för oss att hoppa in i en taxi och åka till restaurangen. Nu ska jag träffa upp Nina, barnen, Andreas och sen kommer Margot. Så det blir nice, jag har på mig en ny tröja, kött på Zara. Viktor, ser ut så här snygg. En skjorta från Björn Borg. Ja. Andreas sitter och korrigerar. Vad säger man? Ja, han sitter och kollar på den förra vloggen som ni har redan sett. Ja, ni som såg förra videon vet ju att jag har svårt att ligga still när det är så här varmt. Men fan, jag är mitt bästa. Vi har fått in varsin skål. Mojito tror jag. Mm. Eller hur? Strawberry mojito. Mojito. Kan du berätta ditt skämt i Finland? Ja, i Sverige säger man ju finnar. Säger man då Finland svenska? Ja, vad tror du? Vad tror du, Victor? Ja, vad tror du? Jag tror man säger att man har fått svenska. Ja, jag har fått svenska ansiktet. Så nu har vi precis satt oss för att käka lite lunch. Det är otroligt varmt, eller hur? Men de har de här världens bästa. Jag vet inte om man ser de här bakom. Den här fläkten. De blåser ut kallvatten samtidigt. Så att det blir som en sån här kall mist. Så det är otroligt varmt. Jag börjar nu med att Andreas kommer sköta kameran 4 timmar. Så kommer jag sköta kameran 4 timmar. Så då kommer vi se vad jag fixar för content och vad Andreas fixar för content. Du menar att det är game on eller vadå? Det är game on. Nu får vi se vem som gör det här bäst. Ni får gärna kommentera nedan också. Jag tog en caesarsallad. Ja. Supergod. Och du tog en... Jag tog en vongole, min favorit. Men vi delar väl lite, hoppas jag. Om du kollar så här. Det är så här. Före, efter. Vilken väljer vi? Nästan alltid så väljer Victor någonting och sen ångrar han sig och så tar han min mat. Nej, vi delar. Vi ska se. Mm, jättegod. Väldigt varm. Ingen chili i den? Nej. Skönt. Jag är alldeles mycket chili med. Jo, tack. Men god då. Den smakar väldigt mycket hav. Ja. Okej, jag tror era så är det nu dags att jag får in efterrätt. Nu ska maten filmas. Så är ni beredda? Nu kommer den. Har inte berätta vem som alltid äter först? Jo, Victor berättar varenda gång. Maten äter först. Nej, kameran. Kameran är först. Kameran så här kommer den. Är du glad? Ja, jag är jätteglad. Men det här delar du inte med. Så, nu har vi badat i... Kanske har vi varit i typ 2 timmar, kanske. Det är otroligt skönt. Det är nästan 30 grader i havet, tror jag. Nu är klockan 6 och vi bör bli... Kanske hänga en timme till. Sen ska vi gå hem och duscha och sen blir det middag. Och imorgon ska vi åka från Cannes och åka till Kap Fratt. Det blir kul. Vad gör ni? Jag pratar om vad Isabelle ska bli i framtiden. Vad ska du bli då? Jag ska jobba ett hunde. Jag vill bli ett hundhotell. Oj, vad kul. Hur länge har du badat? Jag har legat i sen. 2 timmar kanske? Ja. Jag älskar det här. Ja, det är skönt. Jag var tvungen att jag känner att jag bara bränner mig lite. Jag kan också göra det. Nej, det ser inte ut så. Nej. Ja, vi går upp. Ciao, ciao. Hej då, Isabelle. Tillbaka efter stranden. Alltså, det är ett budskap. Vad är klockan? Typ. 7, 8 kanske, 7, 8. Mm. Jag blev helt slut av att ligga på sanden hela. Du har legat vattnet i 3 timmar i sträck. Ja, hur länge som helst. Så det har blivit får ha fått så här skrumpliga fingrar. Ja, nu käkar vi lite chips. Kollar på tv eller serie. Mm. Och softa lite. Och så ska vi antagligen gå ut och käka lite, va? Eller? Ja, om några timmar. Vi ska sova lite först. Det är snart. Den här kvällen ska gå till historien. Ja, vi ska försöka. Ja. Så vi ska gå och käka middag nu och sen jävlar. Jag och Andreas har inte varit ute och festa på väldigt länge. Så nu jävlar kör vi. Vi lämnar kameran hemma. Ja, det tycker jag. Och sen så tar vi mobilen. Mm. Så får ni se vad som händer då. Se vad som jag tänker så här att när vi kommer fram så packar vi in grejerna. Så lägger vi oss i poolen. Ja, det är det. På hotellet. Vi ska käka lunch. Det ska vi göra. Men nice.
Okej, vi var precis och käkade lunch här på den här trevliga beachklubben. Sen så på bordet bredvid så kommer det ett par som har en English Bulldog, ganska lik Bobo, som lider något enormt i värme. Man kan se att han flämtar, liksom hyperventilerar nästan. Och de gör ingenting åt det och jag får som panik och sånt där. Jag klarar inte av att se djur som lider. Så att jag gick fram och gav den lite vatten, gav den lite isbitar och de verkar säga bara, ah, vad snällt. Men de fattar inte att han lider. Och efter ett tag så ser man fortfarande hur hunden lider och Victor går fram och ger han lite mer vatten, frågar om han inte ska gå och bada med hunden och de bara, nej det får man inte. Och jag blev så provocerad så att jag kan liksom inte sitta kvar, så vi var tvungna att gå därifrån. Att människor som beter sig illa mot djur är det värsta jag vet. Så nu ska vi gå och bada istället och hoppas att det går bra för den här hunden. Vi har gjort vad vi kan i alla fall. Vad tycker ni om sånt där? Vad ska man göra? Man får ha så mycket civilkurage som man kan, men ibland så är det svårt att göra allt liksom. Man skulle bli så jävla förbannad. Man skulle kunna bara gå dit och knäppa loss jycken och gå och bada med den. Men man kan kyla ner den, du kan ge den lite isbitar i mellan i armhålen, alltså den kyler ner blodet. Det kanske också är så här, kan duscha de den. Bara där skulle kunna ta fram vattenslangen. Jo, alltså såna med sådana människor. Ja, sådana människor skulle jag kunna döda. Du bryr dig väldigt mycket, det är fint. Jo, och jag skulle jättegärna sitta i fängelse en månad för en sån människa stryk. Så är det. Sorry. Skönt va? Hej! Det är varmt. Ja, det är fan varmare i vatten än vad det är. Nej, det är jättevarmt. Det här är svåröverträffat kan man väl säga, den här delen av världen. Det är otroligt vackert. Maten är fantastisk. Havet är perfekt. Nu har vi hyrt SUP, en sån här. Så nu ska vi ut. Men vi lämnar mobilen. Jag kan berätta hur det var så här. Ja, det är magiskt. Andreas tappade i sina Kimmy-glasögon. Så de ligger någonstans på havets botten. Man sa, men jag kanske har tur. Så han är ute här, ska ni få se. Hittar dem! Lycka till! Ja, han är som var där. Kom igen nu! Nej, men då blir det ju kolsvart. Det är bättre. Det tycker inte du. Du är så jävla bestämd hela tiden. Men jag har inte sagt ett ord. Jo, jag förstod vad du säger. Du sitter bara tyst tills du får som du vill. Nej. Skojar du med mig? Nej, men sluta nu. Jag är trött, Victor. Ja, men vet du vad? Då kanske vi inte ska gå en film. Då kanske vi ska gå och sova istället. Ja, det kan vi göra. Ja. Hörrni, vi ses imorgon. God natt. Livet som YouTuber, vad håller du på med? Jag försöker få lite täckning. Hur går det då? Ja, men det går inte så jättebra. Det är en timme och 30 minuter kvar. Och det här enda stället vi har 5G på, går man in så... Ja, du står i telefon. Trodde du livet som YouTuber skulle vara så här? Ja, mitt liv är lyx. Verkligen. Stå på bakgård, för det här det finns wifi. I was knocked down, heard the countdown through the haze in the face of defeat, yeah. I was ruled out, with no bailout on my own, all alone, left to bleed out. But I rose up from the ground, just like I was spellbound. All the odds were against me. So I picked up the pace, and now I'm in the race. Give me some space. I'm a movement and I ain't losing. Tjena och välkommen till en ny dag. Den här var ju väldigt immig. Men välkommen till en ny dag. Igår var vi uppe och käkade middag hos några vänner på bergen. Badade lite, hade super trevligt. Så idag är Victor jättetrött. Jag fick upp vid 9 i morse och köpa lite huvudvärkstabletter och Resorb. Så jag får förhoppningsvis må bättre snart. Så under tiden så har jag varit och badat. Jag tänkte att jag skulle gå till kolla på lite konst. Så att ni får hänga på det helt enkelt. Ja, nu har jag
har vaknat och mött upp det här järngänget. Alla sitter här och undrar vad fan vi pratar med en kamera. Men idag så ska vi spela in en riktigt rolig grej till er. Men först ska jag då. Men nu ska vi käka lunch i hamnen här i, vad är det? African Queen. African Queen är jättebra restaurang. You are my African. Vi har beställt Sibärs. Du har tagit en Caesar. Caesarsallad. A few hours later.